Hej allesammans! Det här är Maria och välkommen på Marias online-kurser. Jag spelar in den här videon för att dela med dig lite grann vikten av att prata ett till språk. Om du pratar svenska, varför ska du lära dig till exempel franska som den här videon handlar om? Ja, det är som man brukar säga att språket är nyckeln, språket är viktigt. Och de flesta av oss vill också känna oss speciellt. En del spelar ju ett instrument för att det är det som skiljer dem, det är det som gör personen speciell när man är i ett grupp eller när man sitter med andra. Så språket är viktigt. Det gör det lite, franska språket till och med, det gör det lite speciellt. Men vi slutar chatta nu. Vi kör igång videon direkt. Det finns 10 anledningar som jag har skrivit ihop om varför du ska lära dig franska. Vad är poängen med detta? Så hänger du med? Nu kör vi! Ja, men den första anledningen till att du ska lära dig franska, det är att franska är ett världsspråk. Hur menar jag med ett världsspråk? Franska talas nästan i alla länder i den här världen, såsom engelska. Så om du kommer i ett land, det är säkert att du hittar någon som kan merci, eller bonjour, eller voilà. Så franska gör att man känner igen sig oavsett var man befinner sig i den här stora och fantastiska världen. Och det franska är också, som jag ser, att det här franska språket, den är som engelska helt enkelt. Det är som ett nyckelspråk. Alltså, det undervisas i alla länder, inte bara att du hittar någon som kan socialisera med det, som kan några ord på franska, utan den undervisas också i alla länder. Och nu är det den här innovationen, vi personer som gör också vill dela med personen som du. Den här språket, den här fantastiska språket, jag känner som jag kan inte behålla det för mig själv. Utan jag delar, det är därför jag har skapat den här videon för att prata lite grann om vikten om den här fantastiska språket som är franska. Som befinner sig överallt om du vill lära dig franska helt enkelt. Och det är språk för den internationella arbetsmarknaden. Visste du det? Om du är intresserad till exempel att resa runt världen och jobba, du kan göra det på franska. Jag kommer med mer detaljer på den här tanken. Alltså om du tar till exempel de här internationella bolag, jag tar till exempel EU, du ska kunna prata franska, du ska kunna jobba på franska helt enkelt. Den kunskapet om franska, den öppnar dörrar för många franska företag i Frankrike till exempel. Om du tycker om Frankrike och pratar franska, då kan du under din vistelse välja och flytta och jobba på Frankrike för att du kan den här fantastiska språket. Och njuta av dess kultur på en och samma gång helt enkelt. Alltså franska, det är också ett kulturspråk. Vi pratade nyss om kultur. Så den tredje anledningen som jag tycker är viktigt att ta med dig och att tänka på när du vill lära dig ett nytt språk. Varför ska du välja franska? Ja, franska är det internationella språket för många matlagning, mode, teater, bildkonst, dans och arkitekturer helt enkelt. En kunskap om franska, det ger dig tillgång till stora litteraturverk. Alltså, jag ska inte berätta till dig om den franska litteraturen, hur rik den är.
Så på det ursprungliga franskan så väl du har tillgång till de här kulturen från den ursprungliga franska och de här sånger, de här filmer. Så den är berikad, inte bara den här köket. Det kommer till exempel franska språket för Victor Hugo, Les Misérables de Victor Hugo till exempel, Molière, Léopold Sédar Senghor, Edith Piaf, Jean-Paul Sartre, den här stora filosofen, han är från Frankrike, han pratade franska. Och Alain Delon, om du gillar fotboll, franska är också språket för Zinedine Zidane. Så det finns flera anledningar till att du ska lära dig franska. Och franska, det fjärde anledningen är att franska är ett språk för resor. Hur menar jag med det? Jo, Frankrike är en av världens mest turistbesökta länder i världen. Varje år kommer mer än 78 miljoner personer, mellan 78 och 77, som kommer och besöker Frankrike. Så att prata till och med franska är mycket trevligare om du är en turist. Då folk vill gärna lyssna på dig och de ser att du bryter och det är charmigt helt enkelt. Så att besöka Paris och alla Frankrikes regioner, är det inte spännande om du kan uttrycka dig på franska? Eller hur? Så bara på dina resors skull tycker jag att du ska fördjupa den här franska konsten, den här verken som vi har, som heter franska språket helt enkelt. Och den femte anledningen som jag tycker är viktigt att ta med dig om du ska lära dig franska, det är för att franska är ett språk av högre utbildning. Hur menar jag med detta? Tala franska öppnar möjligheter att studera vid Chandas franska universitetet och handelsskolor till exempel. Så franska skolorna, de rankade bland de högsta institutionerna för högre utbildning i Europa och världen. Min exempel innan jag flyttade hit, den i Sverige, den som jag känner, hon pratar franska flytande. Och hon är svensk, men hon hade studerat i Frankrike. Så det är inte sällan att svenskarna flyttar på Frankrike för att studera i ett av världens bästa skolor, helt enkelt. Så den femte anledningen det är att franska tillåter det. Franska ger dig tillgång till världens bästa skolor. Om du är någon som vill bli kunnig i de bästa av det bästa, helt enkelt. Ja, den sjätte anledningen som jag tycker är viktigt att ta med dig att tänka på när du ska lära dig franska, det är helt enkelt att franska är det andra språket i internationella relationer. Är det inte fantastiskt att du kan bara klicka på nätet och lära dig det andra språket i de internationella relationerna? Franska är både ett arbetsspråk och ett officiellt språk i FN. Ser du detta? Pratar du franska kan du söka jobb på FN i lugn och ro för att du kan uttrycka dig med dina kollegor. Jag tycker att det är fantastiskt med det här franska språket. Inte bara ett språk för resor, utan ett språk för att arbeta i Europas största institutionerna. Alltså i världens största institutionerna. FN är väl ett av dem. Du kan också arbeta i Europeiska unionen. Det är det officiella språk i Europeiska unionen. Tänk på detta. Och det är det officiella språk också i UNESCO, NATO, Internationella Olympiska Kommittén. Se möjligheterna. Det franska är också det officiella språk i Röda Korset. Kolla. Och det internationella domstolar, de pratar också franska. Alltså franska är i de 3 städerna där EUs institutioner
har sitt huvudkontor. Alltså det vill säga Bryssel, Strasbourg och Luxemburg. Så tänk på detta, tänk på möjligheterna. Jag vet att i Sverige folk vill ibland resa runt. Du kan göra ett arbetsäventyr, du kan bli ett jobbaventyrare också om du kan prata franska. Våra möjligheter finns med det här språket. Ja, det är sjätte anledningen som jag tycker är viktigt att lyfta när vi pratar om varför du skulle lära dig franska. Det är att franska öppnar upp till världen. Hur tänker jag med detta? Jo, det ger dig en förmåga att förstå vart än du befinner dig i världen. Alltså franska ger dig möjligheten. Om du förstår franska har du tillgång till en alternativ världssyn. Du kan följa franska tankare och ledare från hela världen. Och du kan lyssna och höra på nyheter från de ledande franska internationella medierna till exempel. Du kan titta på TV5 Monde, France 24. Du kan lyssna på Radio France International. Alltså det avslöjar till det viktigaste också som händer i världen och inte bara hemma i våra lilla Sverige. Utan du är en världssyn av alla de här nyheterna och du gör det på ett språk som du tycker om. Alltså franska avslöjar världen till dig helt enkelt. Den åttonde anledningen som gör att jag tycker att det är viktigt att du lär dig franska, det är att franska är ett språk som är kul att lära sig. Varför säger jag så? Man brukar säga att franska är ett språk för kärleken. Paris är välkänd för att vara den romantiska staden. Så det allting som har att göra med kärlek är attraherande och kul. Eller hur? Så det finns många metoder på marknaden som gör att lära sig franska blir bara roligt. Du behöver inte bara sitta med papper och penna konstant. Det finns flera strategier som finns. Nämligen med internet numera är det blivit bara lättare och lättare och ta till sig ett nytt språk som franska. Den nionde anledningen som gör att jag tycker att franska är det språket du vill lära dig, det är att för att franska, om du kan franska, det är lättare för dig att lära dig de andra språk i världen. Jag minns att när jag flyttade hit och skulle lära mig svenska, jag förstod ingenting i början, men det lät som min lärare sjöng. Och för någon anledning har det varit lätt för mig också att ta mig i det här språket. Jag har lärt mig svenska och kunde hänga med diskussionerna redan efter 3 månader av min franska min svenska undervisning. Det är kanske på grund av att jag har franskan som modersmål. Så den öppnar upp möjligheter. Även om du har inte franskan som modersmål, genom att du är i kontakt med franskan och du lär dig, du kanske tar en gratis kurs på nätet, lyssnar på någon musik. Den förbereder dina hörselsorganer och tar emot nya språk. Varför är det så? I don't know. Men det är så. Det har funkat för mig. Och för flera andra också. Så det är det 10:e anledningen och det sista som gör att jag tycker att du ska lära dig franska. Det som jag redan nämnde. Franska är välkänt för att vara kärlekens språk. Och Paris är definierat som kärlekens huvudstad. Och när man befinner sig i Paris, den sprider kärlek. Kulturen, arkitekturen, historien, restaurangerna, terrasserna. Allting påminner dig, affärerna, om
lugn, ro, omsjong. Så ja, det är viktigt att du lär dig språket och du tar till dig den här fantastiska språket. Jag hoppas att du gillade den här videon men ja, du kommer att lära dig franska och du kommer att tycka det är kul. Under den här videon har jag länkat. Jag har skrivit vissa länkar för att meddela lite grann. Det finns en gratis kurs som jag har skrivit om franska helt enkelt. Så om du är intresserad kan du gå in på den här länken och skriva ut och registrera dig helt enkelt och ta emot den här lektionen. Jag önskar dig en trevlig fortsatt inlärning på franska. Men vi ses på nästa video och delar med oss själva lite tips och tricks om franska lärande. Allez, au revoir!